16 december. 6 grader varmt. Frisk vind, men det är det ju alltid på Öland. Allting är bra. Förutom det här fruktansvärda rovfisket som pågår här ute. Stora delar av året. Enorma fartyg på upp till 70-80 meter. Tar upp tusentals ton. Ligger ute dygnet runt i flera dygn. Tar upp allt liv som finns. Som mals ner sen till fiskmos, fiskmjöl. Till kycklinguppfödare och laxuppfödare. Det som man kan spy. Och det här styrs ju av EU. Och svenska politiker, de säger som vanligt ingenting. De är bara duktigast i klassen. Vi håller med. Jag pratade med en lokal fiskare här och han berättade att han får en 2, 3, 4, 5 strömmingar på 6, 7, 8, 10 skötar. Och det har gått så långt så att strömmingen försöker kompensera den här utrotningen genom att bli könsmogen allt tidigare i allt mindre storlek. Så snart är nästan strömmingsbarn könsmogna för att i någon mån försöka överleva. Och den här fiskaren har berättat att han har lagt såna här finmaskiga nät för löja. Alltså löjnät, det är såna här små masker. Och då fick han strömming. Små strömmingar. Som antagligen inte blir äldre. Ja, det är vidrigt. Något som också är vidrigt, fast kanske inte lika vidrigt, det är den här intagningen av sittmöbler. Därför har jag tagit mig friheten att låna det här underbara bordet och bänken i Gräsgårds fiskehamn. Fiskehamn, vilket namn när det inte finns någon fisk. Det här är ett underbart gjutet bord. Det väger ton, alltså det kan stå kvar här i orkan. Och en genuin fin träbänk. Så ska det se ut. Och som sagt, jag hoppas verkligen att jag får sitta här och göra den här lilla inspelningen. Ja, vi ska börja den förresten med att utnämna Mörbylånga kommun en gång till ett fantastiskt fint pris. Ja, du vet väl att Mörbylånga kommun är bäst i hela världen? Ja, kanske i hela universum. Det vet du som redan bor här. På kommunens sajt till exempel så matas vi ju precis när vi vill, dygnet runt, året om, av kommunens förträfflighet. Och hemsidan är ju en enda stor halleluja-beskrivning av detta paradis som vi genomlever redan i jordelivet i Mörbylånga kommun. Och med anledning av det så har jag och mina kollegor utnämnt årets kalkonfilm. Den ska gå till Mörbylånga kommun för dess beskrivning av sig själv i ett vackert epos. Och vi tror att den här texten är skriven kanske under Mörbylånga kommuns storhetstid vad gäller den litterära ambitionen, kanske för ett eller två år sedan då man hade 4-5 kommunikatörer som satt och skrev det ena mästerverket efter det andra. Och vi misstänker att texten här är från den epoken, den gyllene epoken i kommunens litterära historia. Och det vi här nu ska få höra, det är en, vad ska vi säga, det är en monolog av två stycken. Kjelle Magnusson, du vet, kommunfullmäktiges ordförande, centerpartisten, och Ann Wilsund, kommundirektören. Alltså den riktiga kommundirektören, det är inte den här reservkommundirektören. Mörbylånga kommun är ju så vansinnigt stor så man måste ju ha två direktörer, en riktig och en låtsas. Lill-Ann som han heter ofta i folkmun. Och nu har vi utsett alltså årets kalkonrulle. Våra reporter har varit jorden runt, tittat på tusentals videor och filmer. Och det är inget snack om saken. Mörbylånga kommun tar hem det första priset. Årets kalkonrulle alltså.
Och i den här rullen så ser vi då, det är romantiska bildsvep naturligtvis, där Kjelle och Ann vandrar sida vid sida genom paradiset, genomlyst av ett diffust sommarljus. Och vi bjuds också paret med sin barnvagn, de sitter och tittar ut över hamnen mot horisonten, mot lyckoriket. Och medarbetarna framstår som koreanskt, nordkoreanskt lyckliga i sina värv. Det är en litterär och bildmässig upplevelse av stora mått. Och jag tänkte nu läsa den här formidabla texten. Då hör vi först Kjell Magnusson. Vi vet att det är många människor som vill flytta till vår kommun. Vi har extremt mycket att erbjuda i form av natur och vatten. Vi har världsarvet som är unikt. Vi har en bra kommunal service att erbjuda. Problemet vi har, det är att vi inte alltid har mark färdig till att kunna bygga på så att man har någonstans att bo. Och det måste vi fokusera än mer på än vi har gjort så här långt. Sen behöver folk arbete och då måste det finnas ett fungerande näringsliv. Våra barn och våra ungdomar, att de ska få en bra uppväxt i gynnsam miljö, befriad från våld och kränkningar och droger. Få en bra utbildning så att man har en bra grund att gå ut på i vuxenlivet. Det är de tre målen som vi har satt upp och som vi ska fokusera på. Och så kommer Ann Vilsund. Ja, men det här är ju en del i en process att utveckla vår kommun, och processen gjorde vi ju tillsammans, politik och tjänstepersoner, och det är ju värdefullt att få vara med från början för att få den här förståelsen vad det är som politiken verkligen vill ha och i vilken riktning som man vill att det ska gå. Kjell Magnusson tar över. Den som bor här redan har också synpunkter på hur vi ska utveckla kommunen. Och det är viktigt att tillvarata deras bilder, deras önskemål. Kommer Ann Vilsund in igen. Utmaningen är ju stor. Vi vet vad politiken vill att vi ska åstadkomma. Vi har ju jobbat med den här frågorna lite innan också. Men skillnaden nu är att vi ser att det är en komplexa frågor som gör att vi måste jobba mer tillsammans. Parallellt med det så behöver vi koppla på våra medborgare för att förstå vad är det som de faktiskt vill ha. När vi pratar om att vi ska skapa en bra kommun att leva och bo i. Nu kommer Kjell Magnusson på slutet. Alltså man ska känna stolthet och glädje över att säga, ja, jag bor i Mörbylånga kommun och det är jättebra. Mamma. Mamma. Thank you.
Jag tänkte vi skulle ta och titta lite i tidningarna också. Vi har barometern här från 2 december. Då står det om förslaget. Kommunen sänker sponsorpengen till FBC Kalmarsund. Det är tydligen någon innebandyklubb med kopplingar till, ja, jag vet inte till vad det riktigt. Men nu ska man tydligen få 60 000 spänn per säsong. Och i avtalet är inskrivet flera aktiviteter som gynnar våra barn och ungdomar. Det säger David Idermark. Ja, det är ju lillan, kommundirektören. Alltså den här låtsasdirektören. Vi har ju 2 kommundirektörer i denna enorma kommun. Barometern tisdag 7 december, sidan 10. Det är alltid lika spännande det här. Och då har vi då, ja just det, kommunen, ja, de har blivit blåsta på 7 miljoner spänn. Det är mycket pengar det. Och då säger, det gäller alltså det här hamnfiaskot i Mörbylånga. Och det är den här israelen då som har stämt Mörbylånga kommun, och i en förlikning då så betalar kommunen 7 miljoner. Alltså det är alltid lätt att pröjsa med andras pengar. Det kan vara bra att veta. 7 miljoner, ja, egen kassa, nej. Och då är det han Vilsund, alltså den riktiga kommundirektören som här uttalar sig, va? Frågar reporten så här: vad säger ni nu till skattebetalarna i kommunen? Och då svarar Ann Vilsund att hamnen i Mörbylånga är viktig för oss. Nu hade vi hamnat i den här sitsen och vi behövde ta oss vidare. Saker och ting har ändrats jämfört med 2015. 311 miljoner kronor stod på spel. Ja, så var det med det. Hamnen är viktig. Och jag tror vi har en sensation till. Sidan 9 i Ölandsbladet. Jo, det är den här ICA-affären i Grönhögen som har ökat mest, tror jag, i hela landet. En otrolig ökning av omsättningen, skriver de här. Och då säger Thomas, ägaren där, vi hade sommargäster här i drygt 1,5 år, konstaterar alltså Thomas Arvidsson. Och det är ju jättekul att det går så bra, vi säger grattis. Men vi ska återkomma till affären med Mörbylånga kommun, att de blir av med 7 miljoner kronor. För det finns nämligen ett helt gigantiskt svar från Ann Vilsund som jag återkommer till. Det står i en annan tidning, ett annat datum. Ja, jag är på väg ner till Sebyläge. Det är 18 december och 3 grader varmt. Men det var en halv minus i natt och vägen var så pal för 5 timmar sedan. Nu hoppas jag att jag ska komma helskinnad ner till Sebyläge. Ja, det blåser rätt så hårt idag. En nordväst. Men jag hoppas kunna hitta lite lä nere i Sebyläge.
Ja, det är rätt mycket vatten här och var som inte kan rinna undan. Och med tanke på hur det kan vara ibland nere i Säby-läge så får man vara beredd med flytväst, vadarstövlar. Ja, det är is på pölarna här, ser jag. Jaha, ja. Det var det jag befarade. En insjö. Med lite is på. Jaha. Om det skulle gå att cykla lite långsamt här kanske. Ganska tjock is. Du hör hur det sprakar kanske. Ja, det gick ju bra. Så ser det ut. 18 december 2021. Och titta så vackert. Sittmöbler. 3 stycken sittmöbler. Ja, de här. Den här föreningen som har det här, de ska ju ha beröm. De kanske får kulturorganets kulturstipendium 2021. Ja, det är enastående. De har insett det viktiga i livet. Sittmöbler åt alla, året runt. Ropen skalla, sittmöbler åt alla, året runt. Ja. Och jag sa att jag skulle återkomma om de här 7 miljonerna som kommunen måste betala den här byggmästaren eller vad han nu är för något. Ja, du vet väl min kritik mot gammelmedierna. Speciellt när de skriver som makten dikterar. Det är förfärligt. Och jag har ett bra exempel här, kanske årets värsta. I barometern 7 december, det gäller de här 7 miljonerna som kommunen måste betala den här israelen. För hamnfiaskot i Mörbylånga. 7 miljoner i ersättning, skattepengar. Och då står det så här. Det är alltså Ann Vilsund som säger så här. Kommundirektören, den riktiga kommundirektören. Kommunstyrelsen är beställare av detaljplaner och ansvarar för markinköp. Därför hamnar kostnaden för förlikning inom den verksamheten.
Kommunstyrelsen har ett prognostiserat överskott motsvarande 6,9 miljoner kronor, vilket beror på ett överskott på internhyror samt att krisarbetet inte haft det arbete under pandemin. Är det någon som hänger med? Det betyder att kommunstyrelsen kommer att gå typ plus minus noll. När förlikningssumman är betald landar kommunen totalt på ett prognostiserat plusresultat på 30,6 miljoner enligt kommundirektören. Och hon säger slutligen, det är viktigt att ha ett överskott för att ha resurser för att möta framtida investeringar. Vi räknar med att göra ett överskott mot skattemedel och bidrag med 4,6% när förlikningssumman är reglerad. Och reportern, han antecknar, frågar ingenting. Det här är ju alltså avancerad bullshit. Det är att sitta och ljuga reportern rätt upp i ansiktet och få det som att ja, tack vare det här bakslaget på 7 miljoner så går vi typ plus minus noll. Men hur man än räknar så blir man av med 7 miljoner kronor. Det är så här journalistik inte får bedrivas. Man antecknar, skriver, tar upp på bandspelare det makten säger utan några kritiska följdfrågor. Det får inte gå till så här. Det är allvar. En reporter måste vara på hugget. Han måste ifrågasätta. Han måste misstänka saker och ting. Och här är han alltså grundlurad. Han med sin text har fått oss att tycka och tro, om vi läser lite slarvigt, att ja, det var nog bra med det här bakslaget på 7 miljoner. För nu går allting plus minus noll. Annars hade det gått minus. Ja, jag vet inte vad man gör. Byter tidning kanske. Ja, så får det bli. Ja, vi är ju ett gäng som bor här i Lindby. Man kan ju det då, världens ände som du kallar det för. Och Kia som då bor på den här gården sedan några år tillbaka kom hem till oss för ungefär en månad sedan och frågade, ska vi inte ha julmarknad hos oss? Jo, absolut, vad kul. Så då är det jag, Staffan, min sambo, Malin som bor här också. Och sen har vi några andra kompisar som inte bor i Lindby som är med. Så att det var Kias initiativ. Och de har ju den här fantastiska lokalen. Det är ju en ateljé här och sen gjorde de ordning i Lala. Då kan man kalla det här för en världspremiär. Det är en världspremiär, absolut. Som kommer att upprepas. Ja. Absolut. Så att ni kommer att bli en central punkt på Öland. Ja, ja, Lindby. Det håller vi på att sätta på kartan nu. Det är hit alla kommer att åka i sommar och i vinter. Ja, vi har haft mycket folk som har hittat hit och det är jätteroligt. Är det därför ni har extra öppet nu på lördag? Ja, det är det. Det är det. Vi bestämde att köra två lördagar extra. Hur många är det som ställer ut? 7 stycken är vi. Ja, och det är allt från ljusstöperi till keramik, va? Ja, det är det. Och vad gör du själv? Själv gör jag lite tomtar, jag gör skinnväskor och så har jag bakat lite bröd, ja, lite kakor. Och så tänder du brasor också? Ja,
det gör jag. Hur gör man det på ett smart sätt? Man tänder brasor på ett smart sätt med att använda något som kallas för en braskaka. Och vad är det? Braskakan består av restprodukter. Det är min vän Eva Folin som gör dessa, och hon är då ljusmakerska. Och när hon får restprodukter med stearin och paraffin så blandar hon det med flis och pressar ihop det till en kaka. Ja, så enkelt var det. Ja, och den brinner väldigt, väldigt länge, som du kan se här. Och tänder brasan. Och är ganska miljövänlig kanske. Den är miljövänlig och du slipper massa sot och aska. Hur många har kommit hit då, tror du? Vi har köpt i alla fall in 100 kaffekoppar. Såna här är alltså vanliga i papper. Och jag vet inte hur många små glöggmuggar. En gång och allt är slut. Så att det måste ha varit en hel del förra helgen. Vi hade smygpremiär på fredagen. Med inbjudna vänner från byarna runt omkring här. Och sen kom ju då alla andra. Så det, alltså, vi skulle ju bara haft öppet förra helgen. Men i och med att det blev så otroligt uppskattat. Och folk från fastlandet till och med var här. Karlskrona. Och de sa faktiskt att det var värt att köra hela vägen. Då kan man kalla det för en folkvandring. Ja, det kan nog. Ja, faktiskt. Ja, jag går här nere i Dalsjö vid vattenbrynet och har hela det dimmiga Kalmarsund utanför mig. Och här nere ska jag träffa Eva Dillner om en liten stund. Hon har synpunkter på den här tänkta vindkraftparken vid Utgrunden. Och det kan kanske stimulera andra att tycka till och tänka till. Kanske protestera, kanske jubla, vad vet jag. Meningarna om elproduktion är ju synnerligen delade. Det är 17 stycken vindkraftverk, 275 meter upp till 275 meter höga, som då ska byggas vid Utgrunden. Och vi ser, ja, idag ser vi inte Utgrunden, men den är här ute i alla fall. Den är 25 meter hög. Det som föreslås är, om du staplar då 10 Utgrunden till ovanpå, så högt blir det. Navet blir tillräckligt högt att det krävs hinderbelysning. Och det kommer att synas på lite över 5 mils avstånd. Navet hamnar lite under 150 meter högt. Och för i och med att det då är lägre än 150 meter så behöver antingen få de här röda blinkande ljus eller starkt vita blinkande ljus som syns väldigt långt bort. Om vi tar ljusen först, vet du hur långt de kommer synas upp på land här? Finns det något exempel? Oj, 5 mil är ju, alltså det är på andra sidan ön. Det är inne på fastlandet. Och ljudmässigt, hur tror du att det kommer att höras? Ja, det beror på, alltså, du får ju det aerodynamiska ljudet när det blåser. Och då får du den här lite fop, fop, fop. Och här, både med havet och med vårt flacka landskap, så hör man ju ljudet mycket längre bort. Och som någon påpekade också, när man har de här tysta sommarkvällarna, att då hörs ju, även om det rör sig lite, så hörs det ändå. Alla ljud fortplantar sig oerhört långt här. Är du övertygad om att det verkligen kommer att höras ända hit, alltså? Det är över en halv mil. Du kommer nog att höra det. Det är inte säkert att du hör alla frekvenser hela tiden. Men tidvis kommer de säkert att höras. Men det som är oroväckande med vindkraftverk är vad man kallar de lågfrekventa ljuden. Som då vi inte uppfattar med hörsel. Men kroppen uppfattar det och det stör alltså till exempel hjärtfrekvenser och sådana saker. Och den här lågfrekventa ljuden som är alltså lågt bullrande, det förstärks inomhus. Så att beroende på vad man har för isolering och fönster så kan det bli väldigt störande inne i husen.
Hur tror du då att fastighetspriserna kommer att påverkas här? De kommer att sjunka, tror jag. Man har ju, KTH har ju forskat på det här och visat att när man bygger vindkraftverk, närliggande fastigheter, så sjunker fastighetspriserna och också att folk väljer att flytta därifrån. Och det går ju stick i stäv med vad kommunen jobbar med inflyttningskampanjer, att ta fram stycken av flera tomter, detaljplaneringen i Grönhögen, där vi verkligen kommer att få en gräddhylla nere vid hamnen. Det kommer nog inte vara kanske så lätt att sälja dem med vindkraftverk då, precis i den här obrutna sticklinjen som är så otroligt helig för strandskyddet och allting. Alltså tittar vi på översiktsplanen så är det återkommande det här med vårt landskap, vår världsarv med tystnaden. Vi har inte ljusföroreningar och den här fria siktlinjen återupprepas hur viktig den är för människan att må bra. Kan du berätta lite om hur engagemanget är? Ja, alltså det är förvånansvärt när man väl börjar titta på det och går ut i sociala medier och får kontakt med människor som är mycket insatta, som läser på. Och även vad som fick igång mig var väl dokumentärerna som har kommit ut via vindkraftsupplysningen. Där man visar då hur baksidorna, hur det påverkar människorna och djuren. Hur icke miljövänligt hela processen är för vindkraftverken. Där man då måste etablera nya gruvor för att gräva upp ädelmetaller, tillverka smutsigt stål i Kina. Och sen transporterar de långa vägar hit. Nu är det här havsbaserat, men när det gäller landbaserad vindkraft så bygger man ju stora vägar. Alltså man hugger ner skog i samernas, renarnas land och stora vägar, stora betongfundament. Så det blir en väldigt hög inverkan på naturen. Men de här, och sen finns ju då Facebookgrupper på Facebook som bland annat Motvind, där folk delar med sig om olika projekt, olika forskningsrapporter, erfarenheter, och man hjälper varandra väldigt mycket. Finns det även grupper som är för det här, som jobbar för att det här ska bli av? Absolut, och det märker man, lägger man ut det allmänt på bloggen eller på Facebook, så kommer det ju folk som då har andra åsikter och säger, men vi har bara 9 år på oss att rädda klimatet, så vi måste göra det här. Och eller hur ska vi annars få el? Om man glömmer bort, ja, men vi har redan fungerande vattenkraft och kärnkraft och reservkraft där vi eldar olja om du nu får betygsätta den här idén här ute i Kalmarsund. Ja. Positiva poäng. 1-10. Hur många sätter du då? Ja, helst 0. Men det får väl bli en 1. Jag vill avsluta den här decemberrullen med en liten artikel i Barometern 21 december. Och i och med att decemberrullen är den sista för året, så blir det också det här det senaste lilla inlägget för 2021. Och det handlar om en insändare, och rubriken är så här: 15-åringens uppmaning, vi måste sluta leva genom sociala medier. Och i ingressen läser jag: Stella Lord, 15 år, vill uppmana barn och vuxna att tänka på sina vanor vad gäller sociala medier. Hon menar att den sociala gemenskapen och att knyta kontakter blir tydligt mindre när alla lever via telefonen. Jag är avundsjuk på mina föräldrar som aldrig behövde uppleva det här, säger Stella Lord. Och genom sin insändare har hon fått både lärare och vänkrets att tänka till, och det låter ju hoppfullt. Och så här säger Stella: Jag säger inte att det bara finns negativt med sociala medier, men det har gått så långt. Om man pratar med någon på till exempel Snapchat, så mår man dåligt av att se den personen på ICA efteråt, för man tycker att det är stelt att prata i verkliga livet. Ja. Tänkvärda ord av Stella Lord. Och det får avsluta 2021. God fortsättning!